Hej och välkomna till Gör det själv instruktioner. Idag så ska jag visa er hur jag har gjort den här cookie-pizzan. Alltså en kakpizza. En stor cookie i form av en pizza. Så det är alltså kakdeg som pizzabotten. Och jag har garnerat den med skivad banan, mini-marshmallows och chokladchips. Ursäkta mig. Så ni kommer att behöva de här ingredienserna. 175 gram smör. 150 gram socker. Salt, ett ägg, 175 gram mjöl, en matsked bakpulver och 100 gram chokladchips. Så vi börjar med att blanda sockret och smöret. Och vi blandar ihop det med hjälp av en elvisp. Ni kan även använda er av en matberedare givetvis. Sen tar vi ägget. Mjöl. Sen tar vi bakpulvret och saltet. En nypa salt kanske jag ska tillägga. Sen kör vi ihop det här till en smet. Sen tar vi chokladchipsen. Nu behöver vi en form. Det är alltså en låg pajform kan man säga. Eller pizzaform som är av teflon. Men jag använder ändå bakplåtspapper för att det inte ska fastna. Så nu tar vi vår färdiga kakdeg och smetar ut den till en platt pizzabotten helt enkelt. Sen ska vi baka den i ugnen på 180 grader i ungefär 20 minuter. Och när vi tar ut den igen så ska vi lägga på vår topping. Jag klipper bort det överflödiga pappret runt omkring när jag har tryckt ut min kakdeg. Så, nu är den redo för ugnen. 20 minuter i 180 grader. Nu är den klar. Färdiggräddad. Så, jag ska använda mig av yoghurt som tomatsås, eller vad man ska säga, bas. Sen har jag mörk chokladchips eller flarn, skivad banan och mini marshmallows. Ni kan givetvis lägga på precis vad ni vill på er pizza. Det här är bara förslag. Så vi börjar med yoghurten som bas. Och jag drar ut den med en sked för att täcka hela botten. Sen ska vi garnera med bananskivorna. Sådär. Sen tar vi mini marshmallows. Jag bara häller dem över. För enkelhetens skull. Och slutligen chokladflanen. Och som sagt, ni kan ju lägga till ingredienser eller helt byta ut det här mot andra ingredienser. Det är helt och hållet upp till er egen smak. Så här ser den alltså ut när den är klar. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tycker eller om ni har några andra idéer eller om ni har gjort den själv. Tack så mycket för att ni tittade. Ge mig gärna en tummen upp och dela videon med era vänner. Gå in på vår kanal för att kolla gamla videos och prenumerera gärna så får ni se nya videos så fort de kommer upp och ni slipper missa någonting. Tack så mycket för idag och vi ses nästa gång.